Jag heter Johan Falk, jag är mattefysiklärare på Rudbeck i Sollentuna. Och jag tänkte göra ett antal videos som handlar om GeoGebra. Ett fiffigt verktyg framförallt för mattelärare och elever som jobbar med matte i skolan. Men säkert för andra också. I den här första videon så tänkte jag visa hur man laddar hem och installerar GeoGebra. Jag kommer att göra det här på en Mac, det finns andra videos som visar hur man gör det på Windows. Jag tänker också nämna hur man gör det på en Chromebook om det skulle vara aktuellt, eller iPad för den delen. Det man gör är att man går till geogebra.org, och det gör om du har Mac eller Windows, spelar ingen roll. Det här GeoGebra håller till liksom. Och sen klickar du på det som heter software här, så kommer det till grejer du kan ladda hem. Materials-knappen leder dig till ställen där det finns massor med GeoGebra-material att använda. Men vi ska ta om själva programmet. Och här då, om du har en Android eller iPhone eller iPad eller något sånt, kan du klicka på någon av de här, Windows Store, App Store eller Google Play, vilket du tycker är pass bäst med din enhet. Om du har en stationär dator så klickar du antingen på den här för att få det installerat som en app i Chrome, det kan vara kul. Men jag rekommenderar också att du installerar det som ett riktigt program eller så på din dator. Windows om du har det, Mac om du har Mac, och vi tar väl vadå? Vi kan testa OS X App Store. Vad händer då? Då hamnar jag i App Store förstås. Vad kul. Okay. Klick och sen säger jag View in Apple in Mac App Store. Lite kul att så får man en fråga här. Starta program. Det låter jättebra. Att det mest naturliga sättet att förmedla att man får tag på någonting, att man kan skaffa någonting, att man går till en affär. Här, GeoGebra kan man installera gratis, och jag har redan gjort det så jag kommer inte klicka på den här, men du kan göra det och då får du hem GeoGebra. Och det är typ det. Mycket svårare än så är det inte när du har installerat GeoGebra. Vi ska se sen, nu ska jag stänga den här. När du har gjort det, kör du Windows så blir du tvungen att godkänna några grejer först. Så kan du starta GeoGebra också, det kan du göra från App Store om du vill det. En annan variant är att du går till Finder. Här är typ 100 olika grejer som ligger framme. Finder och sen in i program. Så kan du hitta grejer här, till exempel då GeoGebra som ligger här. Vill du använda GeoGebra ofta så kan du klicka och dra den ner till eller till sidan var du har din dock med olika program. Så kan du köra den därifrån. Det tänker inte jag. En annan variant, det kommer inte synas nu för att det ligger lite fel i inspelningsfönstret, är att man trycker antingen kringla space eller control space, förmodligen är det kringla space på din dator, så får du upp sökverktyget på Mac, och då kan du skriva GeoGebra och så får du upp det som förmodligen första sökträff, så kan du klicka på det och köra igång GeoGebra. Så får du hem och kör igång GeoGebra. I följande video så ska vi kolla på vad man kan ha det här till, och det förhoppningsvis blir lite inspirerad av det. Vi ses!